Varsågod. Tja, jag heter Mahmoud. Jag var nyss på en Vipassana en dags retreat här på Lomkärnen. Och det var en väldigt lugnande och intressant upplevelse. Där man gjorde lite yoga, lite övningar där man skulle gå väldigt långsamt. Och diverse andra grejer som var ämnade att försöka samla tankarna och göra en lugn helt enkelt. Och jag känner mig definitivt annorlunda nu, bara några timmar efter. Och jag kan varmt rekommendera att pröva det här. Ansvarig!